Papa. Near everyone under the clouds. The cash is in the summit. Yo creo que yo puse una gugna. Mentita breve, me iba a mi esferia. Dejaba a mi gente con su rego, mi nene. Titta vad högt det gungar. Nu kanske vi kommer stoppa. Inte videon men gungan. Så att jag kanske, ni kanske funderar. Varför är det på en gunga igen, Hanna? Jo, det är för att jag tänkte att det bara vi kan gunga lite. Men vi är faktiskt på en annan lekverk. Så ja. Och så har vi den där, just det, hej då allihopa. Jag hoppas att vi kan träffas igen någon gång. Men, subscribe och turn on notifications på och trycka på den där lilla klockan där nere. Och så ses vi i nästa video. Hej då!